mage som sitter och stönar samtidigt som han runkar sin stora kuk. När tjejen så småningom slickar mig tills jag har kommit så kommer han fram till oss och kräver att vi ska grava honom. Efter det slickar jag henne tills hon kommer. När vi har vilat en stund och börjar om på nytt ställer vi oss här på alla fyra. Och gubben knurrar oss växelvis till dess att han sprutar både i och på oss. Och det är Gabriella 24 år. Och så. Detta och mycket mer kan ni läsa om i den här boken. Och händerna under täcket ikväll, tack så mycket. Så, varsågoda.